här på bakgrunden. Tror ni? Så att den där då liksom gör någon liten toning där på bakgrunden. Nu ligger vi alltså ett bländarsteg över. Fram, plattare och längst bak så får ni en spottigare. Kan liksom se, det här bättre, det är bättre eller så. Det tar ju evigheter att själv springa då mellan kamerorna. Bara genom att du vrider den här och sen tänder vi den här. Och det jag gör egentligen är att jag bara sätter upp ljuset och sen så vrider jag den här. Färdigt.